Vad vore väl världen och vad vore väl vi utan sagor och drömmar? Den företagsamma gör drömmen till verklighet. På Catwalken ser ni nu ett helt koncept av företag som förverkligar dina drömmar. Kronmakaren i Moro, en sagoleverantör i samarbete med skrädderi, nål och tråd, viltdesign samt florist Jeanette Karjainen. Skapa din dröm i verkligheten. Och inte behöver du gifta dig för att ge dig själv en krona. Du är värd din egen upplevelse, för du spelar ju faktiskt huvudrollen i ditt eget liv. Och som ni säkert ser så bär även jag en krona från kronmakaren ikväll. Vi tackar kronmakaren, nål och tråd, vilddesign samt florist Jeanette Karjainen. Thank you.